hitta på något sätt linjerna och liksom legato. Lite legato tänk här också. Och dynamiken efter det där att man bygger upp så att den är liksom, och sen så tar man tillbaka det. Att där är ganska svagt och sen så brer vi på igen och flödar liksom. Då kör vi. Ja, det är jag. Action was made. The heart.